jag ska sälja. Äpfel eller apelsinki? Båda den god. Apelsinki. Tjena allihopa och välkomna till The Anna Gina Show där vi har med oss Kodjo, Akolor och Desi. Välkomna, välkomna. Tack så mycket. Vi ska börja från barnsben idag och kommer jobba oss uppåt sådär. Så vad var ni rädda för när ni var barn? Jag var rädd och är, nu är jag inte rädd för en man, men jag respekterar spindlar. När jag var i Ghana där mina föräldrar kom ifrån så var jag sjuk och hade malaria. Och så hade jag en hallucination utav en sån här stor spindel som var i taket. Och sen dess har jag haft lite så här issues. Oj. Men jag trodde inte du skulle få så ett allvarligt svar. Går det att ta bort sånt där när man får det? Malaria? Nej. Gör inte? Så jag kan inte ge blod eller sådär. Har jag tagit till någon här? Nej. Nej, men det går. Har du HIV också? Ja, men det är klart. Alla från Afrika har ju det. Vad var du rädd för då, när du var liten? Typ blottare. Blottare? Ja, det är typ det enda. Eller... Och folk med malaria? Nej, men det sprang runt den vid min skola förut. Så att det var så här... Så typ, han åkte runt i typ en vit bil och var så här... Ja, han var asäcklig. Så att, ja. Men jag typ alltid... Och insekter och sånt, men annars ingenting. Ja, du är inte rädd för malaria. Daj, habibi, daj. Kom, lilla färg, kom. För ska inte göra något att skrämma den. Men vad ville ni bli när ni var små då? Vad drömde ni om? Du får svara först. Jag ville bli läkare faktiskt. Är det sant? Oj, gud. Ska han... Ja, låt han gå då. Ja. Men vad ville du bli då? Bästis med Britney Spears, men det är typ så här... Ja, det är... Varför ville du bli hennes bästis? Jag vet inte, men jag kommer ihåg att jag typ så här stod i badrummet och bara så här, tänkte hur jag skulle lära henne att prata svenska. Jag bara, hello is ha, hej. Du har ett nyårslöfte, jag läste på din blogg, att ditt nyårslöfte var att förlova dig. Ja. Ja, och du är 16 år. Mm. Tänkte du när du var liten att du skulle förlova dig när du var 16? Ja, jag ville det. För jag har alltid varit kär, typ, ska ha pojkvänner och sådär. Så att när jag var liten så... Jag hade också pojkvänner och bara, men en dag ska jag förlova mig och så fort jag får män så ska jag skaffa barn, typ. Alltså, ja, det var ju så här väldigt... Tänkte du också så? Så fort du fick det? Ja, vi är här. Men vad gjorde du när du var 16 då? Du kanske sprang runt där på savannen och sköt tigrar? Ja, jag i Afrika. Ja, jag gick runt på savannen och äter botemedel för malaria. Och spela trumma. Ja, så hittade jag en svensk tjej som hon var också 16 och hon ville förlova sig. Sjuk historia faktiskt. Ja. Och hon tog mig hit och jag fick stanna kvar. Det är för sent idag. Jag är för sent. Jag ska till jobbet. Det var så bra. Hoppas det inte är trafik. Bara hoppas. Åh, vad stressigt det blir. Vad händer, jag? Vad händer nu för dig? Fan, vad är den här? Har du dött en människa eller en djur? Oj. Nej, gud, ta mig härifrån. Hallå, vakna. Mitt hjärta vakna. Nej, men det är inte min typ att jag ska bära upp honom. Jalla, ingen hjälper mig. Ingen som har... Ingen här. Nej. Vad ska vi göra nu? Begrava honom på snö. Fan, han kommer frysa. Men det gör jag. Om det blöder, han kommer stoppa mig frys. Fan, nu ska du bära upp dem. Jag är rädd att jag fissar. Vad har vi gjort idag? Vem har jag träffat idag? Fy fan, vad ska jag göra med mig? Fan, det går inte riktigt. Fan, det går inte den här. Fan, måste du vara tjock? Fan. Kom. Jag har en säng till dig, kom. Det här uppe, jag ska fortsätta på dig. Så ja. Det var inte meningen, men tyvärr. Jag måste göra det. För det blir straff. Det är rätt att straffa mig. Titta inte sådär. Gå härifrån. Annars ska jag gräva dig också. Nå. Gå härifrån. Jag gräver dig också bredvid honom.
Hej Malak. Hej. Var du var för? Det var trafik, mycket trafiken. Trafik, ja okej, okay, jag tror på det. Ser du? Jag har inte sett någonting, förstår du? Lämna mig kvar nu. Gå in och jobba. Okej? Okay? Jag klarar mig den här gången också. Försvinn! Koko, gå iväg. Stick. Jag inte förstör den. Koko, kutsch den. Fem är hund och fem är man. Vem är den här Koko? Kodjo. Aha. Ja. Trevligt. Tänker du till det, ja. Du jobbar med radio. Ja. Men har du en egen sjö? Nej. Det är bara hon som har det. Hon har sjö. Han är svart, han kommer inte få en. Det går inte för svart. Alltså det känns så jättekonstigt, ni är så här värsta komikerna. Jag bara sitter nej! Här skitseriösa. Du är jättebra. Jag är en komiker, en clown bara som de har hämtat. Ja, hon har bara fått en show. Bara för att jag har utländsk bakgrund, det var därför. Annars skulle jag inte fått det. Ja. Jag är komiker också, fast det är samma utländsk. Ja, det är därför vi får jobb. Annars hade vi aldrig sett det här. Ska vi dansa för att bli glada? Ska vi dansa för att bli glada? Brukar folk gå med på det? Nej. Jag är så själv. Står där i Sundsvall City. Nej, ingen. Mitt i stan bara. Berätta om något du stör dig på hos folk. Falskhet. Falskhet? När folk lovar någonting och inte håller det. Alltså jag har till exempel en kompis som vet exakt vad mitt ex gjorde mot mig och bla bla bla. Hela historien. Och hon bara, men jag hatar honom. Sen så är de och liksom killen som brände upp mitt badrum. Att mina kompisar umgås med dem och sådär. Aha. Det stör mig på skitmycket för att liksom, om, alltså det är inte äkta liksom. Äkta vänskap typ. Och om en person ändå, om ens vän vet vad en annan person har gjort mot en. Alltså då fattar jag inte att de kan umgås och då stör jag mig för det är skitmycket. Det här är Bettan, en ensamstående mamma som efter ett par misslyckade relationer nu är redo att söka kärleken igen. Ja, men du vet ju det här. Jag har ju Bosse nu och med. Ja, fan, jag tror jag ska lämna honom alltså. Han vet ju fan inte vad man ska göra, om du förstår vad jag menar. Bettan älskar trevliga hemmakvällar och långa skogspromenader, men har heller inget emot en piña colada på stranden på till exempel Kanarieöarna. Ja, men jag är en livsnjutare, vet du. Jag vill njuta av livet. Jag vill hitta någon som kan njuta med mig. Njuta av livet, nu! Utseendet är mycket viktigt för Bettan. Eftersom hon är mån om sitt eget så ställer hon även höga krav på en framtida partner. Han ska fara med vara snygg. Han ska dra runt på stan och se ut som en jävla missfoster. Aldrig i livet, det ska vara Thomas Hedin klass på han. Ja, det är jätteviktigt att se bra ut. Jag menar, ser man inte bra ut, då får det inte mannen ha en. Kommer de här jävla slampen och säger att mannen är otrogen. Ja, men de ser ut som en jävla missfoster då. För mig är utseende allt alltså. Man ska se fin och fräsch ut åt mannen sin. Det är fint. Det är fint. Och visst, ibland kan man gå au naturell, men alla klarar inte av det. Personligen så klarar jag av att gå en au naturell då, utan smink. Men ibland så vill man ju fixa till sig ibland och se lite extra fin ut. Och då kan man slänga på lite smink, tycker jag. Och sen brukar jag ha sånt här läppglans på läpparna. Det blir jättepussvärdigt och gott, vet du. Men jag gillar det, vet du. Men det är okej, ibland kan det bli lite jobbigt när man sitter och äter ostbågar och skarsit och fastnar på läpparna. Men det får man då. Vill man vara fin får man rida pris, och säger man ju. Det handlar om lager, vet ni. Lager på lager. Jo. Och ska du ha mig då, då ska du ha alla de här kriterierna. Du får inte vara någon jävla ful fan. För då kan jag säga... Då är det ingen ha. Men annars, då är du varmt välkommen. Vill du dejta Bettan? Denna passionerade och sensuella puma? Maila då till oss på kärleksfynd.se. Eller ring oss på 08 69 37 45 83 4 69 77 80 68 92. Men du, glöm inte bort att kärleken finns för dig och för mig att fynda. Nu ska vi köra fem snabba. Brukar du ha konversationer med dig själv när du har tråkigt? Nej. Ja. Har du varit otrogen? Nej. Nej. Har du varit deprimerad? Ja.
Nej. Nej. Okej. Okay. Brukade drömma om att du och Lars Adaktusson är ett par och att ni går tillsammans längs en lång så här, strand och sen smeker ni varandra på skuldrorna. Vem är Lars? Bam! Ja, nej. Nej, nej. Is it him? Oh my god, find it, man! Vill du att en gris ska äta på din mat? Nej. Nej. Desi? Ja. Du ska släppa en singel? Ja! Ja! Hur länge har du hållit på med den? Vi har ju typ väntat sen i somras. Ja, sen slutar sommaren. Så... Hur lång tid tar det att göra en singel? Jo, men vi... Det tog ju tid att spela in den, för det första. Och ja, den är inte så jätteomgjord. Sådär, men ja, det tog ändå tid att få låten skriven och så. Och sen spelade vi in, men sen bestämde vi oss för att ha scenerna. Första scenerna till den andra musikvideon passar bättre. Så att... Så du har flera musikvideos eller? Ja, vi ska göra en till. Men bara en låt? Nej, min andra låt ska jag spela in den 25:e, typ. Men det har ju sagts att du inte sjunger, utan att det är någon annan som sjunger egentligen. Ja. Så vi kan kolla in klippet här. Mina för detta managers har gett Desi en låt. Men det är så här, jag tycker det är så synd för att det är inte, alltså, hon kan ju inte engelska och då har de tagit in så här, andra artister, så det blir inte ens bloggarnas egna låtar. Och jag vet att det inte ens är hennes egna röst, och då tycker jag det är lite synd. Och det är inte hennes fel, utan för hon är ung tjej och vill bli artist. Men hennes, alltså, gubbarna bakom, de vill tjäna pengar, så de utnyttjar små tjejs namn. Men vadå, så det är inte hon som sjunger alltså? Nej, alltså... Är det inte? Det här är, hon är ju inte hon här och så. Men jag vet själv att det är gubbarna bakom som vill tjäna pengar, så de har satt in en ny artist bara. Mm-hmm. Så en tjej som är jätteduktig på sjunger man. Jag vill bara sätta henne här, stå och säga så här, ja, nu ska vi säga allting där, för att hon tror att hon vet så mycket. Hon står så här, ja, nej, men det är ju så här, det är inte hon som sjunger, hur vet hon det? Alltså jag blir jätteupprörd, men jag blir irriterad när hon står och verkligen så här, tror att hon vet alltså det hon säger. För att det är jag som sjunger och jag vet inte, hon har ju hört sneak peek, så att då kan man väl säga så här, tack för komplimangen, eftersom förmodligen tycker att det är bra. Men rykten säger att du också har skrivit, att det är någon som skriver dina skämt. Och att det inte är du som pratar, utan att det är inspelat. Du kan ju inte svenska egentligen. Nej, det är voice-over. Ja, precis. Det är en pytteliten svenne som sitter i hals och säger att det är... Uff, ni hörde den. Desi, du ser som väldigt tjejig så här. Väldigt så här gullig tjej, typ. Har du någon grabbig sida? Alltså om jag typ rapar och grejer, eller... Går hem och meckar på 240. Nej, men jag älskar bilar. Och, vad gillar du med bilar då? Jag tycker de är alltså, snygga så att man typ nästan typ får orgasm. Nej, men alltså, jag blir så här helt till av när jag ser snygga bilar och bara, den vill jag ha. Alltså, jag typ älskar att kolla på bilar och gå in i bilaffärer och sånt där. Yeah! Tja, bitches, det är jag, Fippan. Jag är så jävla less på det här landet där det bara bor en massa bleka losers som inte fattar att Fippan ska bli modell eller skådespelerska. Det funkar inte för mig, så jag ska dra till Australien, kommer bli kändis, kommer träffa en massa snygga killar, kommer bli brun och nu kommer alla vara så jävla avis på mig. Så, see you later in Hollywood. Tja. Oh my god, no, min nagel! Gud, ta mig härifrån. Nu ska vi leka en lek. Den heter klädnypsleken. Ja. Det är som den här leken har du någonsin och så måste man shotta någonting. Ja. Fast istället så ska ni lägga en klädnypa i ansiktet. Heter inte leken jag aldrig? Ja, men hos oss heter den har du någonsin. Ja, i Sundsvall. Okay. Har du någonsin fått ihop det med din nära kompis pojkvän eller flickvän medan de varit tillsammans? Fy fan vad grisigt om man gör det. Vad gör du för något egentligen på fritiden? Jag har inte gjort det här. Nej. Så att jag har några klädnyper. Har du snattat från en affär? Eller baxat som jag säger? Kan jag... Ja. Åh! Har du flörtat med någon som är 10 år äldre än dig? Ja, men någon gång har man väl. Vad fan. Ja, sätt den någonstans. Men, nej. Jo. Kan man sätta den i örat? Ja, det får jag. Aj. Har du hookat ihop med någon bara för att göra någon annan svartsjuk? Mitt ex.
Alltså inte att jag haft sex med någon, men jo, man har väl umgåtts med någon för att göra irriterad. Okej. Okay. Men aj, vad fan. Så är det. Jag har piercing här. Nej. Lägg den bara. Kolla, det finns jättemånga plats. Här kan du lägga. Lägga här. Okej, okay, jag gör så här. Lägga okay, här. Nej. Så, okej. Okay. Okej, okay, så. Aj. Bra. Fan, vad ont det här gjorde. Ja, jag sa ju ja, men här gör det ingen. Det här gör ingen. Jag har näsan bara. Vad bra! Var det alla frågor som nu... Aj, den åker in! Det var alla frågor. Kan jag få ta bort den? Ni båda förlorade. Ingen vann. Bra! Alltså, och fräscht att vi lägger tillbaka dem också. Ja, men Desi, kan du inte berätta om typ ditt bästa sommarminne? Ja, det var väl typ när jag och Alma var i Spanien i somras. Så gick vi iväg och skulle först gå och sola. Och sen så bestämde vi oss för att typ köpa glass och grejer innan. Kan du bara vänta? Vi ska leka lite lek. Så du räknar till 10 och så blundar du okay. Högt. Okej? Okay? Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, i alla fall. Och sen så när vi var där vid glassståndet så var vi tvungna att gå tillbaka, precis som jag sa. Och sen så när vi kom tillbaka hem så hittade vi inte plånboken, så var det värsta kaoset med det. Så vi springer runt i hela lägenheten och kolla. Och ja, sen hittade vi plånboken i alla fall. Så gick vi och köpte glass och gick och sola. Och sen så träffade vi massa killkompisar på skitsnygga. Men de var tydligen så här,